Tack. Ja, så jag, stål, eh, jag ställde upp den här frågan, eh, påverka ägandet av och fibernätet. Och vi har eh, hört många åsikter redan och eh, många resonemang som, eh, som är ganska väsentliga. Och vi som forskningsinstitut försöker eh, ge svar som är baserade på eh, data och uppgifter som finns i marknaden. och Det är ibland ganska uppmanande. Jag kan visa lite kort eh, vad vi har gjort de senaste få åren. Vi har kört ett antal eh, studier där vi tittade på vad har ett fibernät för inverkan på samhället och ekonomin. Vi tittade på eh, olika typer av nät, olika demografier. Vi tittade Stockholm till exempel, vi tittade eh, längs landsbygden. Vi tittade på effekten av fiber själv och vi tittade på vilka tjänster som, som möjliggörs. Jag kommer att ge bara några få exempel av, av de här studierna. sen avslutar jag med det som, som vi planerar att göra för att besvara den här frågan som var där uppe. Och Varför man gör sådana studier, det är för att det är det vanliga eh, om man bygger ett fibernät. Det vanliga man gör är att titta man, man tittar på hur mycket det kostar att uh, bygga nätet och hur mycket man får för, uh, för uh, revenue från det. Och då är man en operatör, det är klart att man tittar på uh, klassiska, traditionella uh, triple-play services. Men, uh, det är viktigt att inte glömma att när man väl har byggt ett fibernät så händer saker som kanske inte gynnar specifikt den aktören som har betalat för fibernätet. Men det är saker som, är, som händer ändå på samhället. Och Första saken som är viktigt att göra är att kunna mäta. Hör, hörs det fortfarande? Um, så det är lite grann varför man gör sådana studier. Och, uh, ett exempel, jag nämnde Stokab tidigare. Vi analyserade vad som har hänt de senaste 20 åren i Stockholm sedan man började bygga fibernätet. Jag går inte in i detaljer, de som är intresserade kan ladda ner hela rapporten från Akreos webbsida. Man ser i rött de investeringar som man har gjort under åren, och i grön den samhällsekonomiska nyttan som fibernätet har bidragit till. Och då har vi tittat på några få indikatorer bara. Vi har också tittat på vad som händer på den demografiska utvecklingen. Det här var en studie som vi gjorde för Bredbandsforum, där vi tittade på eh, Sveriges alla 290 kommuner. Och eh, frågan här var, eh, vad händer? Eh, så, så en stor, ett stort problem, eh, särskilt i landsbygden, är att eh, många eh, lämnar eh, de små kommunerna och flyttar till eh, stora eh, storstäder, vilket stöter till eh, problem eh, av... Eh, ja, social och ekonomisk eh, natur. för att eh, man, har mindre, eh, man har färre som betalar för att leverera tjänster som man ändå måste leverera skola, och vård, och äldreomsorg och så vidare. Och Då tittade vi på eh, har det någon betydelse eh, hur mycket bred man har. Eh, så Vi körde en eh, regressionsanalys där vi tittade på fiberpenetration år 2007 och sen tittade vi på vad som händer tre år efter. Så eh, Vi tittar på hur befolkningen har utvecklats mellan 2007 och 2010. Och då såg vi eh, de här prickarna, varje prick är en kommun, så man ser penetration och man ser hur mycket, hur, hur mycket befolkningen har utvecklats. Där ser man en statistisk korrelation mellan fiberpenetration 2007 och om befolkningen har växt eller eh, minskat tre år efter. Så det finns en, en positiv korrelation där. Det betyder att har folk en bra bredbandsinfrastruktur, då har man bättre förutsättningar att stanna i kommunen och kunna köra sin eh, verksamhet. Så det är någonting som man kan mäta och som vi har mätt. En annan sak som var intressant som vi körde eh, för Svenska stadsnätsföreningen var, eh, var vad kan man göra när man har en bra bredbandsinfrastruktur? Och då tittade vi på äldreomsorg äh, och vi, vi tog äh, erfarenheten från... Äh, äh, från <laughs> Västerås, tack. <laughs> Jag har sagt Västerås många gånger Erfarenheten från Västerås äh, och vi tittade på vad, vad kan... Äh, vad kan man göra när man har en fiberinfrastruktur? Vilka tjänster kan man eh, använda för att eh, leverera en bättre äldreomsorg? Och, eh, vi tittade på den ekonomiska sidan av den här eh, stora ekvationen. Och vi tittade på leder detta till eh, kostnadsminskningar så att man kan fortfarande kunna leverera bra äldreomsorgstjänster. I, även i en ä, negativ ä, demografisk ä, utveckling. Och då var det fyra tjänster vi tittade på och ä, slutsatsen av rapporten, vilken också, ni också kan ä, ladda ner från Akreos webbsidan var att ä, om man använder sig av digitala tjänster så kan man fortfarande leverera bra äldreomsorgstjänster till en pris som, istället för att stiga de närmaste åren, stannar ungefär eh, konstant. Och då är frågan, spelar det någon roll om det är en aktör eller en annan aktör som, eh, som bygger den här, det här fibernätet? Eh, det visar sig att många av de näten som vi har tittat på är ju, eh, kommunala initiativ, men spelar det någon roll om det var någon stor eh, Deutsche Telekom eller Telia eller vad det är som bygger nätet? Det är en intressant fråga, man kan ha många åsikter och eh, man kan diskutera. Men det skulle vara intressant att titta på eh, ett, ett antal nät runt om i Sverige eller kanske i Europa och titta på, eh, beroende på vilken investeringsmodell och vilken struktur man har, om vissa faktorer utvecklas på ena sidan eller å andra sidan. Jag har inga resultat att visa er. Det enda jag kan visa som är lite intressant är en studie som vi gjorde 2012 där vi tittade på 282 nät runt om i Sverige. Och vi, tittade på hur, vi tittade på månadspris för en 10 megabit symmetrisk tjänst som en funktion av antal ISPR på varje nät. Så här har ni en graf som visar månadspris och här antal tjänsteleverantörer på nätet. Och ni har de här 282 eh, punkterna. Eh, först och främst är det intressant att exakt samma leverantör levererar exakt samma tjänst på väldigt olika priser beroende på vilket nät man är Och kanske inte så överraskande så ser man en korrelation mellan antal ISPR och pris. Finns det mer eh, konkurrenter så går priserna ner. Och det, det, det är klart, det är klassisk marknadsteori, men det är intressant att se det så väldigt tydligt egentligen. Och det här, här har vi inte kört någon, någon regressionsanalys, det är bara, vi bara plattar pris versus ISPs. Så det är en jättestark Sen har vi kört lite mer djupanalys och vi försökte titta om det finns andra faktorer som påverkar priset. Och En av de faktorer som vi tittade på var just eh, affärsmodellen. Och då tittade vi på... Eh, för varje nät vi, eh, hade en flagga som var ett om... Eh, om Kommunikationsoperatören eller den aktören som har kommunikationsoperatörsroll på nätet också levererar tjänster eller inte. och Det visade sig att det hade viss en ett påverkan och det var en negativ påverkan. Eh, och den genomsnittliga effekten var att eh, om tjänsteleverantören också levererade tjänster så var eh, snittpriset högre, med 15 kronor. Så det var det kanske är en intressant eh, början på, på en djupare analys. Mer har jag inte att visa er eh, just nu, men jag kan berätta att vi har eh, börjat prata med både EU-kommissionen och OECD och vi ska göra en studie som ska titta på exakt de här frågeställningarna. Eh, vilka investeringsmodeller finns där ute för den offentliga sektorn? Hur kan man engagera sig och spelar det någon roll om man väljer en modell eller en annan modell. Och här har vi, eh, fyra, vi har identifierat fyra modeller som existerar runt om i Europa. Den första är i stort sett eh, den svenska stadsnätmodellen. Sen hit, ser ni något som heter eh, Privo, eh, Private, Run, eh, Private Run Municipal Network. Det är i stort sett en fransk variation där det är operatören som tar största rollen. Och sen har vi någon modell, låt oss säga, och den klassiska Gap-funding där incumbents får, får bidrag från staten för att bygga ut deras nät. Och självklart också affärsmodellen, hur man, hur man delar upp de här tre nivåerna, den passiva, den aktiva och tjänstenivå. Det är också någonting som vi vi ska titta på i de här studierna. Så det var allt jag hade idag. Tack så mycket. Så det första, ja, vi kan räkna med att få hit dig någon senare gång helt enkelt när du har funnit i med alla studier och gått igenom det. En teaser. Ja, en teaser ja. Jag tolkar det rätt till att börja med att fiberutbyggnad allmänt är positivt för samhället. Ja. Ja, eh, Sen hade du inget eh, forskning på, på ägarskapet, i alla fall inte än. Påverka. Men om man lägger till det Jonas pratade om, om eh, att aktörer alltid strävar åt att få marknadsmonopol, så att säga. Eh, och det du har tittat på. Vilket, du säga, eh, vilket ägande skulle leda till lägsta priser och störst konkurrens? <laughs> ja, det, det. Låt oss säga, om man tittar på det man ser runt om i Europa, då är det helt tydligt att när det, det offentliga... och, och särskilt, Det är egentligen inte så mycket offentliga versus privata, det är mer om det är en aktör som, som, är, som inte säljer sina tjänster. Då spelar det stor roll. Och man ser anekdotiskt låt oss säga, ser man att i de situationer där det finns en aktör som bygger ut ett nät som, som de sen öppnar till alla eh, tjänsteleverantörer, då når man längre fram. Och det är inte så överraskande för att då har man en incentiv att nå så många som möjligt och, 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 och sen blir det konkurrens på tjänstenivå. Så den bilden som jag har visat tidigare, att finns det flera som konkurrerar då finns det en driv mot lägre pris. Det, det är inte så överraskande. Avslutningsvis, är... Hur ser, tror du att fibernäten i Sverige ser fibernäten ut om tio år och vad tycker du borde hända i Sverige på den resan? Nu, nu I min roll som, som forskare... Jag, kanske, jag, kan, jag kan ha avsikter men det, det kan vara lite oroande. den här trenden att Det finns inte så många neutrala kommunikationsoperatörer. Det kan ha Ja, I och med att det inte blir neutralt längre så kan det bli eh, ett problem. Och du syftar på att de flesta stora kommissionsarbetaren är uppköpt ja. av en större aktör? Ja. Ja. Men det återstår att äm, mäta och bevisa. Stort tack. Varsågod.